Den man som sköts av polis natten mot lördag har avlidit. Det här rapporterar nu polisen på sin hemsida. Polisen skulle gripa ett antal personer som var misstänkta då för personrån, och i samband med det blev en av poliserna attackerad och då avlossade han verkanseld. Efter händelsen fördes både polisen och den skjutne mannen då till sjukhus, och vid lunchtid meddelade man då från sjukhusets sida att den här mannen har avlidit. Identiteten på mannen är inte fastställd och anhöriga har inte informerats. Polisen som fördes till sjukhuset är fortfarande kvar där för vård. Polisens agerande kommer nu att utredas, vilket är en rutin vid den här typen av händelser.